Sigur Trénul hui, Oli, Oliver, ente Oliver, Oliver, leser i en tidnings annons at han kan få ett lån med kvartalsräntan 2,94%. Vilken årsränta motsvarar detta om räntekostnaden är lika stor varje kvartal? Så har du 2,94, 95% per kvartal. Det betyder att vi måste multiplicera det med 4, så får vi 2,95. Multiplicerar med 4, så har vi 11,8. Det är väldigt mycket, 11,8%.